Hur många procent mer är 1% av en timme än 50% av en minut? Vi ska titta först på 1% av en timme. Så har vi 1% av 60 minuter som motsvarar en hundradel. Multiplicerar med 60 minuter. Då har vi 0,6 minuter. Eller, vad säger man? 60 delar. Om vi ska göra den till sekunder, då har vi 0,6 multiplicerar med 60 igen då. Då har vi 36 sekunder. Okej, 50% av en minut. Då är det 30 sekunder. Så för att jämföra dem, då jämför vi med 30 sekunder. Så har vi skillnaden. Skillnaden är 36, så tar jag med 30, dividerar med den som vi jämför med. Och det är 30 sekunder. Då har vi 6 trettiondelar. Om vi förkortar med 6, så har vi en femtedel. Multiplicerar vi med 20, så får vi 20 hundradelar. Då har vi 20% mer.